Ja, vad säger du om det här beslutet? Jag säger att det var ett salomoniskt beslut på det sättet att tingsrätten vägrade acceptera åklagarens påstående om att det fanns sannolika skäl, utan gick på tillräckligt, att det fanns tillräckligt underlag för att låta honom vara frihetsberövad en vecka. Men du har ju tidigare sagt att du tyckte att bevisningen inte alls hållit. Du står fortfarande fast vid det? Jag står absolut fast vid det, och nästa torsdag har vi alltså då ett besked om min bedömning är korrekt eller min bedömning har varit alltför optimistisk. Men vad tänker du då om att han ändå får sitta en vecka häktad? Man måste ibland visa respekt för att man kan ha olika uppfattningar. Och låt oss säga att vi lever i en otrygg värld. Vi vet vad som hände i Frankrike, vi vet vad som hände i Norge, vi vet vad som har hänt över jordklotet nästan dagligdags. Och det finns en överkänslighet, och det kan jag kritisera, men jag kan också visa viss förståelse för det. Nu får åklagaren alltså på sig en vecka, och lyckas hon inte få fram ytterligare material ute, då måste hon se till att min huvudman blir försatt på fri fot. Vad har han sagt till dig nu då efter det här beskedet? Det stannar mellan honom och mig. Och hur kommer din vecka fortgå då när det gäller det här? Vad kommer du fokusera på? Jag kommer att vara standby nu och utgå från att jag snart blir kallad till polis och åklagare, eftersom man vill höra min huvudman ytterligare. Kan du säga någonting kring din klient? Vem är han? Nej, det är jag inte beredd att kommentera i det här läget. Jag påstår att än så länge så har jag en klient som är helt oskyldigt indragen i det här, och då vill jag inte överhuvudtaget bidra till att han ska figurera i offentlighetens ljus. Hur var det där inne då på förhandlingen idag? Den hölls bakom stängda dörrar. Det var ganska lång förhandling. Hur var läget där? Ja, förhandlingen var inte så lång, men överläggningen var extremt lång. Och det tar jag som ett positivt tecken att tingsrätten kanske till och med var inne på tanken att inte ge åklagaren en vecka, utan möjligtvis sätta honom på fri fot redan idag. Det är min tolkning. Det är möjligt att åklagaren har helt annan tolkning av det. Mest troligt kanske att hon har det. Leif Silbersky, det här fallet då, hur vanligt är det för dig? Du är en erfaren advokat. Tack och lov skulle jag vilja säga, så är det inte så vanligt. Det här tror jag det är andra eller tredje gången det inträffar i det här landet att vi har någon som delgivits misstanke. Ett av de allvarligaste brott vi känner till. Vi ska vara klara över. Det här brottet kan faktiskt ge livstidsfängelse.